timme morgon i alla fall på kroppmassen. Ja, det är mörkt ute. Ja. Och orusratt och vajar. Är det det, Oga? Ja, jag gick förbi där. Han satt i kran i drönaren. Ja, nu är vi inne på den feta klubben, eller butiken som heter Wuhan Prison. Vad är Wuhan Prison? Och här säljer de CD-plater och där står stenar och glor. Se den jävla stora 100 dollar bilen som hänger där borta. Ja, där har vi ju Warm. Med öl. Det går öl i butiken. Där har vi our tour manager. Och över hon så säljer de, här kan du köpa klär och bältar och sko och allt möjligt. Och här sitter vår gode vän. Jag vet inte vad han heter, men han är nog för en god vän. Bamsen Alfa. Här har Kjell handlat allt han ska ge till sin dotter Alexander. Så hon, hvis inte hon blir förnöjd så blir hon sent en annan plats. Då må hon bo på gatan. Och vad har du nog förnuftig att säga? Jag älskar Kina. För varje dag som går så blir jag bara mer och mer glad att det var här. Så du flyttat det då? Ja, så finner kärleken så. Ska du ta eller hämta hon hjem kanske? Ja, jag kanske tar hon med ett... Ja, det är bättre. Ta med mig hon är värken från Shanghai till Norge. Och så bor vi där och så reiser vi bort här så två gånger på året. Och åker Kina. Det är ju alltså en god plan. Det är en väldigt god plan. Ja. Här borta sitter ju de två jäntor då som driver shoppen i lag med en man, men han måste gå hem, han får en dålig mage. Här sitter de, vet du, här har du superstjärnan i mitten, Wuhans punkeprins, Mr. Wu Wei. Skål! Skål! Skål. Här är Roaren igång på dansegulvet. Det är han och Gulas. Den kinesiska Gulas. Kinesiska Gulas. Två jäntor som var på konserten vår igår. Vi som alla andra är på mobiltelefonen. Ja, det är mobiltelefonen igår i absolut hela tiden. Jag tänkte Mobile Company som ens kan till som the best days for all these girls. Vi dansar. Jag har givit all the time. Bra, cheers. Går det an att få lys på taggen då? Ja, då tar den här så. Som trycker du nog här? Det är bara den där joysticken puttar han ner sånt. Vi ska ha en A-betyg, kommer en A. Det gick, ska vi säga. Jag ser, vi ska gå något på den. Vi tar av linsen kanske? Nej. För exempel, det är jävligt ju. För exempel, där har jag inte lyft i det. I can't remember it. Kan du lura på? Hur ska jag använda den här disco-låt? Betrayed me, I watched and went out of my mind.
I felt the knife in my hand, and she laughed no more.